Då ska vi se, då är vi igång. Hej och välkomna till All About Bikes live. Och idag så är vi hemma hos Hanna Johansson, globetrotter och Triumph-ambassadör. Ja, det stämmer. Varmt välkomna. Jag tänker att vi sitter ju här i ditt skapar snickarboa kan man väl nästan säga. Ja, snickarboa är faktiskt väldigt fint sätt. Ja, det har jag inte tänkt på. Ja. Vill du berätta lite grann om vad vi ser här? Alltså det här är ju jag brukar kalla det för MC-garderoben. Jag tänker att en sån har väl alla. Nej, men, när vi flyttade, det här är ett hus då, som jag och min sambo har flyttat till. Vi bodde i Stockholm innan. Och det höll ju på att svämma över där av jackor och hjälmar och boots och allt vad det var. Så när vi flyttade till hus så sa jag att jag vill ha en walk-in closet. Men inte kanske en sån vanlig walk-in closet. Utan jag vill ha en walk-in motorcycle closet. Och det har jag fått här. Ja. Och det här är ju sånt som du har samlat på dig under de år som du håller på och de här till exempel köpte jag på Island. För att det var mycket kallare och blötare där än jag hade väntat mig. Så att det är en sån vattentät varm jacka. Skönt. Ja, och sen så är det en massa MC-jackor. Och det är mycket historia kring mycket av kläderna här faktiskt. Har du någon favoritjacka? Just nu är det faktiskt den här. Okej. Ja, jag gillar att Triumph har gjort en ljuskollektion. De har varit väldigt svarta innan, alltså nästan bara svarta. Och jag gillar svarta kläder, jag tycker det är snyggt. Men den här är faktiskt väldigt skönt att ha, särskilt när det är lite soligt. Men man ändå vill ha en Gore-Tex-jacka. Exakt. No, men jag håller med dig, jag tycker också det är kul när det händer lite färger och så. Ja. Vi är här vi är jättenyfikna på din resa och allt som du har varit, alla äventyr som du har varit ute på. Ja. För du har ju, om jag inte har räknat helt fel, så har du ju varit ute i ungefär 10 år och rest. Ja. Det blir, vad är det? Det är 2026 nu. Ja. Så nästa år, då blir det väl officiellt att jag reste 10 år i alla fall. Men det är ju 10 år sedan som jag fick den här idén om att jag skulle vilja resa främst på motorcykel då runt världen. Kan du berätta om hur det kom, första resan dit? Alltså det är ju, den mentala resan är ju nästan, ska jag säga, längre än vad den fysiska resan har varit. För jag började få idén om att jag skulle vilja ut och se världen och jag ville liksom backpacka. Men när jag började titta på kartan, vart vill jag åka någonstans? Då tittade jag främst på Europa. Och då såg jag att västra delen av Europa hade jag sett mesta. Alltså jag hade varit i Frankrike, Italien och Spanien. De här, hur ska man säga, klassikerna kanske som man vill åka till i Europa. Men den östra sidan var typ helt tom. Så jag hade varit i Tjeckien med en tjejkompis. Och tyckte liksom att Prag var jättefint. Och då började jag fundera på, vad är det mer i Östeuropa som man kanske tycker är jättefint. Men man kanske inte åker och besöker för att man kanske har fördomar kring Östeuropa. Så jag började göra lite research och började kolla lite kartan vart jag ville åka och vad jag ville se. Och såg när jag började sätta ut pins att det här skulle bli en bra roadtrip. Och då har vi min kära mor som körde motorcykel när hon var yngre. Och körde lite motorcykel också sen när jag var i 17-årsåldern. Så jag tänkte att backpacking, motorcykel-style genom Östeuropa. Det låter som ett väldigt bra recept för ett roligt äventyr. Så det fick bli så helt enkelt. Men när jag började liksom ventilera, då pratade vi om den mentala resan. Att jag själv hade fått den här idén och var jättetaggad på det var ju superkul för mig. Och när jag liksom hade börjat förstå att det kanske är görbart så blev jag jättepirrig över det här. Men när jag började säga till andra att jag planerade att köra motorcykel själv genom Östeuropa som en första resa, solo dessutom, så möttes jag ju bara av är du inte klok kommentarer och det är så du kommer dö och men det var ord och inga visor. Alltså det var faktiskt en kollega som till och med sa men det var ju kul att få lära känna dig, jag kommer inte se dig igen. Och han menar alltså. Och men du sitter ju här så det gick ju uppenbarligen bra. Det gick ju uppenbarligen superbra. Och jag började fråga lite var de här kommentarerna kom sig ifrån. Liksom att varför säger du så här? Och då kom det ofta tillbaka liksom att... Vad tänkte du? Jag ska titta i kameran. Att då kom det oftast tillbaka att... men är det inte krig där? Nu ser det ut som det gör i Ukraina, men vi får tänka att det här var 10 år sedan. Och då var det oftast liksom det bosniska kriget som man tänkte tillbaka på, som då hade tagit slut 30 år innan. Och det var ju ganska obefogat då.
Och sen var det kanske någon som hade varit i Ryssland och gjort affärer 20 år innan som tyckte att de skulle köra genom Vitryssland. Men ryssar är inget trevliga. För att de hade träffat 2 ryssar en gång som inte var speciellt trevliga. Nej. Men så att börjar man fråga varför, vad tänker du på när du säger så här? Då fick man ju tillbaka att det mest handlade om fördomar. Och gör man research och läser om andra som har varit och rest i de här länderna så är det ju väldigt sällan det kommer upp sådana här historier. Utan det är snarare tvärtom. Öst är väldigt varmt och vänligt. Jag visade lite snabbt ett bildspel precis. För det här är ju från din första resa där. Ja, det är det. Och vi pratade lite grann innan om just hur du sparade upp till den här resan. Ja. Hur du jobbade och sparade pengar. Först var det ju motorcykelkörkortet. Ja. Vi kan börja där. Vi kan börja där. Ja, men för att det här är ju frågor som jag får ganska ofta och jag förstår det till 100% och jag försöker vara så transparent jag bara kan kring hur man kan planera ekonomiskt, om man ska ut och resa och hur jag startade allt det här. För att visst, idag kanske det ser annorlunda ut mot vad det gjorde för 10 år sedan. Nu är jag ju varumärkesambassadör och jag har sociala medier som går bra. Så att det är klart att nu idag ser det annorlunda ut. Men när jag började, jag hade en stängd Instagram-profil. Det var ingen som visste vem jag var, alltså det är såklart. Och jag hade ingen tanke på att göra jobb av MC-resandet. Däremot hade jag en idé om att jag kanske skulle bli någon form av så här digital nomad. Det vill säga alltså ta med mig en laptop och jobba från distans. Men då ska man ju ha landat ett sånt jobb också. Det växte ju inte på träd. Och jag började, om vi ska spola tillbaka bandet ännu mer. Så jag är född och uppvuxen i Dalarna. Och jag har inte haft någon så här... Jag har haft en helt normal barndom. Men jag spelade innebandy. Ville egentligen spela motocross. Men mina föräldrar hade tyvärr inte råd med det. Så att jag fick välja en annan sport och blev innebandy. Det är roligt hur du säger spela motocross. Speciellt spela motocross. Ja. Jag vill egentligen spela motocross. Ja. Jag vill egentligen åka motocross. Ja. Men jag fick spela innebandy. Och det som var så hemskt då dock var att vi åkte förbi motocrossbanan på vägen till innebandyhallen. Så varje gång vi åkte till innebandyhallen så fick jag se dem andra spela motocross. Så det var liksom en ständig påminnelse om att det där vill jag göra. Det där vill jag göra. Ja. För att nå dit så måste jag jobba för det. Men jag hade det superbra på innebandyplanen och många av de vänner som jag fick via innebandyn är jag fortfarande vän med idag. Så att jag är jättetacksam för det. Senare så fick jag faktiskt börja övningsköra motorcykel tillsammans med min mamma. Då var jag 17. Och under den här tiden också då så hade jag rensat jordgubbsland. Jag är född och uppvuxen i Mora och där har vi Vasaloppet. Så jag buntade skidor på Vasaloppet. Tjänade 100 per 3:e timme som jag jobbade. Svart i ett kuvert visserligen. Men det är preskriberat. Det är preskriberat, exakt. Och allt det här sparade jag. Mitt första jobb på ICA Maxi. Och gick in på det här kontot. Så med de pengarna sen så tog jag mitt körkort. Och så hade jag också ett sparkonto till motorcykeln då. Och MC-kläder. Men det var det här som var drömmen hela tiden. Och när jag till slut då blev 24. Som man behövde vara då i alla fall för att ta tungt MC-kort. Hur är det idag? Jag vet inte faktiskt. Men det är någonting sånt. Jag tror det. Just året jag fyllde 24 så passade det inte så bra. Så jag fick vänta till och med till jag var 25 och ta mitt MC-kort. Och jag var så fruktansvärt nervös på uppkörningen. För att som många av oss vet, det är ett väldigt dyrt intresse. Alltså dels att ta MC-kortet är dyrt. Det är dyrt med motorcykel. Det är dyrt att underhålla motorcykeln. Och det är dyrt med MC-kläder om man vill ha ordentliga MC-kläder. Och jag var så nervös och min körskollärare säger, men Hanna, du behöver inte vara så nervös. Om du inte klarar det idag så gör vi ett nytt försök. Och jag sa, nej men du förstår inte, jag har inte råd med ett nytt försök. Alltså då ska man hyra hoj, för jag hade ingen egen. Och så ska man betala för uppkörning och allt det här. Så jag sa, det är nu eller aldrig, för att annars måste jag vänta till nästa år med att liksom börja köpa MC-kläder och ens börja titta på motorcykel. Men som tur var, jag fixade det. Så jag kunde köpa lite MC-kläder. Härligt. Ja. Jag var så stolt över min hjälm. Jag kommer ihåg samma dag som jag köpte min hjälm.
så skulle jag laga mat. Men jag ville inte ta med hjälmen. Så jag har en bild på mig när jag står i köket i full liksom, MC-montering och lagar mat i mina MC-kläder. Jag hade ingen motorcykel ens, men jag var så glad över att jag hade hojkortet. Jag hade mina MC-kläder. Jag tror vi kan känna igen den där känslan. Den är så här, yes, jag fick kortet. Verkligen, men den är magisk. Alltså att få ta av sig den där förbaskade västen. Förlåt nu alla som övningskör. Men det är också en morot. Alltså att, för den känslan är magisk. Att slutföra det där. Och bara göra det. Och slänga av sig den där västen. Jag har läst om många som bränner den till och med. Ja, jag gick inte så långt. Ja, men det blir ju det. Ja. Och jag förstår det. Och så nervös som jag var den dagen. Jag sa också att det spelar ingen roll vilket kort jag kommer få för mig att vilja ta i framtiden. Jag kommer nog inte göra det för att det var hemskt. Så jag är glad att jag inte började göra om det. Men sen så började jag då kämpa och fila för den första MC-resan. Och jag var heltidsanställd på ett företag i Stockholm som marknadsförare. Och det är väl klart att jag också kände så här, det är väl det här man på något sätt kämpar för. Att vara självförsörjande. Liksom. Alltså, det är väl det man ska göra efter studenten. Jag flyttade från Mora till Stockholm, landade här jobbet, jag var jättenöjd med det, jobbade mig uppåt. Hade en stabil månadsinkomst. Hade liksom börjat spara pengar och hade mitt MC-kort nu och tänkte att det är väl det här man ska vara nöjd och glad med. Men det var någonting som kliade i mig. Det var just det här med att sitta och planera inför helgerna och semestern. Att det kändes som att alltså det var snedvridet på något sätt. Att hur kan en sån stor procent av ens liv liksom vara fokuserat på bara helger och semestern med det som man faktiskt vill göra med sin tid på jorden. Och så har du alla de här dagarna som du sitter på ett kontor. Eller i mitt fall var det ett kontor. Och det var ett jättebra jobb, det var superkul. Jag fick ju använda min fotoutbildning till exempel. Jag var matfotograf där. Och marknadsförare då. Så det var därför jag kanske inte heller riktigt förstod var det kom ifrån. För att jag borde ju vara hur nöjd som helst. Men det var någonting med att gå till samma plats, göra samma sak, träffa samma människor. Och hur underbara de än var så ville jag ha mer än så. Och en dag fick jag nästan panik. Och gick hem lite tidigare från jobbet den dagen. Och sa till min sambo att jag måste göra någonting annat. Och han tänkte söka ett annat jobb. Eller eventuellt få en utbildning. Ja, men typ. Något sånt där. Jag var nej. Jag ska ut och se världen. Ja. Det kanske är sånt som man tänker. Men faktum är också att jag måste tacka alla, alltså särskilt äldre motorcyklister som också började säga sen när jag började drömma om de här sakerna. Så sa de faktiskt till mig att jag önskar att jag hade gjort något liknande medan jag fortfarande hade hälsan i behåll. Och att jag önskar jag körde mer motorcykel förr, nu börjar höften krångla. Och det var allt möjligt sånt som jag började liksom... Du vill inte hamna i den situationen och önskar att jag hade gjort. Exakt. Nej. För visst, det kanske låter jätteklyschigt men vi är inte garanterade morgondagen, så är det. Jag brukade drömma mardrömmar faktiskt. När jag spelade innebandy då, så det tar ganska mycket på knäna. Så att jag fick ganska liksom, ömma knän, har fortfarande kan jag säga. Men jag brukade drömma ibland på nätterna. När jag drömde en mardröm så var det att mina knäskålar gick sönder, att jag inte kunde fortsätta spela innebandy. Okej. Och det kanske låter brutalt. Men så känner jag ibland fortfarande att tänk om det här är mitt liv före olyckan eller före det där sjukdomsbeskedet. Om det är så att den dagen kommer så kommer jag ångra så sjukt mycket att jag inte gjorde allt det där som jag ville göra. Så det är så här, varför gjorde jag inte det medan jag fortfarande hade möjligheten? För att om det här nu är mitt liv före en eventuell sån sak. Ja, men precis. Då är det bara att smida alltså, medan järnet är varmt. Alltså jag vill göra allt det där som jag eventuellt skulle kunna ångra att jag inte har gjort. Jag kommer också ihåg vid en tidigare intervju med dig att du berättade om den lilla Hanna och den nyfikna Hanna och hur du hoppade ut genom fönstret. Så du har ju alltid haft den här liksom, nyfikenheten. Ja. Jag hade en väldigt intressant diskussion faktiskt med min kusin i helgen. Okay. Hon och jag är väldigt olika. Alltså älskar varandra så otroligt mycket. Vi är som syskon. Men hon är forskare vid Chalmers universitet i Göteborg. Okay. Så hon är ju liksom där. Det är ju, nu pratar vi mikroskopisk nivå på riktigt. Om inte ens ännu mindre än så. och det är så här att det är det hon jobbar med. Och jag vill ut och se världen.
Och hon kan ibland tycka att det låter lite klyschigt det jag pratar om och sådär. Men det vi kom fram till är ändå att även om våra drömmar ser olika ut så gäller det ju liksom bara att försöka följa dem så gott man kan. Och jag var den där personen som hoppade ut genom fönstret på förskolan för att jag ville ut och se världen. Redan då. Alltså jag tyckte det var supertråkigt med att ligga och sova i kuddrummet. Så jag hoppade ut genom fönstret och stack ut i skogen för att klättra i träd. För det tyckte jag, det var ju roligare. Och så var jag absolut inte min kusin då till exempel. Och vi är väldigt olika idag också. Att alla drömmer om olika saker, vi är på olika sätt. Så att visst, jag har ju tagit med mig det här sedan jag var liten. Det är jag ju medveten om. Och det jag gör tilltalar inte alla. Men det är många som säger till mig också att men tack för att du gör det här. För att jag tycker det är spännande att följa från avstånd. Men jag skulle aldrig få för mig att göra det själv. Nej. Så det är ju kul också. Ja. Och några inspirerar till att faktiskt ge sig ut själva. Precis, för jag fick några frågor innan här på som mejlet där. Alltså, hur finansierar man det hela? Ja. De olika äventyren, vad kostar en resa? Det är naturligtvis hur långt ett snöre, så det är olika. Väldigt olika. Ja, alltså, allt beror ju på egentligen vad du har för förväntningar på din resa. Och var din komfortnivå ligger. Vad du behöver för att faktiskt må bra på din resa. Som min första resa då som vi pratade om, när jag väl bestämde mig för Östeuropa och vågade ge mig av trots att alla sa att det var en jättedum idé. Så då hade jag lite pengar kvar ju att köpa mina MC-kläder för, och sen så hade jag ett sparkonto med 42 000. Och jag ville jättegärna ha en Triumph Bonneville, och till slut så hittade jag en Triumph Bonneville på Blocket, och han gick med på att släppa den för 42 000, vilket betyder att då hade jag noll och ingenting. Och jag hade ju sagt upp mig från jobbet. Och hade lyckats landa via den samma arbetsgivare som faktiskt ville supporta min dröm. Och det är jag evigt tacksam för. Jag fick fortsätta redigera deras bilder. Och då tjänade jag kanske mellan 7 och 9 000 kronor i månaden på det. Och sen så gjorde jag mig av med lägenhet och prylar hemma. Så jag inte hade några andra kostnader än bara själva resan i sig. Så det jag behövde pengar till då var ju såklart bensin, mat och boende. Vad hände med sambon? Ja, men sambon... Han åkte med soffan ut. Ja, nej men hela den grejen fick ta en liten paus där ett tag. Ja, det blev pausat. Men nu var det drömjageri istället. Ja. Så det sattes på paus. Många säger det att motorcykeln är liksom en största kärlek. För att den är lite mer medgörlig. Precis. Där kan man åker dit och vill åka. Den åker dit man vill åka. Ja. Ja, men så det blev min nya partner där då. Och så jag köpte den för 42. Som sagt, hade noll och ingenting. Tjänade mellan 7 och 9 i månaden. Och sen gav jag mig av. Och då kunde det ju inte kosta mer än det som jag drog in. Vilket betyder att jag var borta i 3 månader. Och fick ju leva efter det. Mitt lyxigaste boende, det var faktiskt ett 5-stjärnigt hotell i Kosovo. Men då kostade det hotellet 500 kronor för en natt. Och det ingick parkering och det frukost. Låter rimligt. Väldigt rimligt. Men det var mitt dyraste boende. Och jag kände att jag ville unna mig det där. Annars så bodde jag för det mesta gratis. Det finns ju massa fina communities där ute. Bunker Biker finns också. Det var inte så populärt just då när jag gav mig av, men det finns idag. Men sen finns också Couchsurfing. Och det var här jag var medlem när jag gav mig av. Couchsurfing är en resecommunity av resenärer för resenärer då. Och det går ut på att man lånar ut sin soffa gratis till andra resenärer. Och i utbyte då så har du alltså en gäng soffor över hela världen som du själv får låna gratis. Och även om det heter couchsurfing så är det många som har, de har gästrum med riktiga sängar och sådär också. Och ofta så är det ju resenärer som själva tycker att det är kul att husera personer som är ute och rör på sig. Så mitt första boende var på en lite smårisig vind strax utanför Tallinn. Så det var en estlänning där som tog in mig och han hade gjort jättefint. Det var en liten luftmadrass så här, en sovsäck och en liten läslampa och en kudde. Men sovsäcken var ju hans gamla då, så den luktade svett. Den luktade så mycket svett. Och kudden var ganska smutsig. Men jag tänkte, jag gör det bästa av situationen här. Så att jag liksom hade väl upp sovsäcken lite sådär. Fick vädra ur den lite. Hade på mig ordentligt med kläder. Och sen så trädde jag en av mina t-shirts bara över kudden. Så här. Och så la jag mig där. Och jag var så lycklig.
Jag var så lycklig. För att jag hade gett mig iväg på den här resan. Jag sov där uppe för ingenting. Han var dessutom MC-åkare också. Han tyckte det var superhäftigt att jag var där och att jag skulle göra den här grejen. Så att allting blev en massa bra tips också på vägar. Jättemycket bra tips. Och framförallt så övertalade mig att stanna en natt till för att han ville bjuda in sina MC-kompisar så att vi skulle grilla sen dagen efter. Och det var jättetrevligt också. Så du fick stå ut med den där kudden en natt till. Jag fick stå ut med kudden en natt till. Men du ser till och med jag tror att många bara skulle vända av att se den där lilla hörnan. Men så att det beror ju på. Det är det jag menar med att alla är olika. Och att man kan bara gå till sig själv och fråga sig själv. Skulle jag kunna drömma om det här så mycket att jag skulle kunna tumma på komforten? Sen såg jag på ett hostel i Ukraina som kostade 23 kronor natten. Alltså, ja. Men det var ett jättebra hostel. Träffade supertrevliga människor där också. Låg i Odessa. Så att det var jättetrevligt. Ja. Jag glömde säga i början här att vi har ju faktiskt en chatt. Där man kan ställa frågor till Hanna. Och vi har kommit överens om att vi tar frågorna på slutet. Och den här chatten den funkar ju så att man får så här random coolt namn. Så man är anonym i chatten. Men man kan gå in och ändra ifall man inte vill vara anonym. Eller inte gillar det namnet som man råkar ha fått. Okej, spännande. Kan inte du läsa upp de här namnen sen? Ja, men det ska jag göra. 527 undrar. Ja. Men så skriv gärna frågor allt eftersom Hanna pratar om olika saker så tar vi det sen i slutet. Det är jättekul. Då ska vi se, vart var vi någonstans? Jo, vi pratade lite om komfort och så. Ja, och vi har ekonomi. Ja. Och så att jag inte bara dribblar. Ja, där campar jag till exempel. Det här är i Japan. Uppe på den nordliga ön som heter Hokkaido. Så campade jag faktiskt en hel del. Dock så, alltså där har vi en lyx som bor där vi bor, att man får fricampa väldigt mycket här. Det här är en campingplats, dock väldigt, väldigt bra utrustad och jag tror att det kostade kanske 70 eller 80 kronor att campa där en natt. Och då hade man ju fri tillgång till kök och toalett och duschar och sådana grejer också. Men så i Japan då är det liksom, de har ingen allemansrätt utan du får hålla det till campingar. Och är det svårt att hitta camping? Nej, jag tyckte det var jätteenkelt. Men alltså det där är ju också, nu har jag gjort det här ganska länge så jag har ju respekt för att det kanske känns som att herregud, var börjar man någonstans när man ska ge sig av och börja kolla efter boenden och sånt där. Men jag har ju blivit någon slags galning på Google Maps. Att jag kan till och med göra, alltså man kan gå in i Google Maps och söka på camping. Kolla vad som kommer upp. Jag brukar kolla på restauranger och grejer. Ja, absolut. Café, det också. Hotell och allt jag möjligt. kan sitta och zooma in i satellitmode ibland och kolla efter tuffa vägar liksom, som jag vill köra och sådär. Och hitta en väg där så kan man undra lite, hur ser det ut där? Ibland så, alltså, vissa resenärer som kanske började resa på 70-80-talet och sådär kan ju tycka kanske att det tar bort charmen lite grann. Men jag gillar med den här researchen för det känns som att jag reser lite redan innan jag har gett mig av så att säga. Alltså jag gillar det där. För då kan du till och med gå in och titta på många platser i världen till exempel så kan du till och med ställa dig på en väg och kolla liksom, ifall vägen är enkelriktad. Alltså läsa skyltarna innan du ens är där. Så att ibland gå in på sån detaljnivå men allt som oftast inte. Apropå skyltar och så, för det har vi också pratat lite grann om. Ja. Hur gör man när man är i ett land där man inte kan läsa? Alltså om det är kyrilliska bokstäver eller kinesiska eller japanska? Kyrilliska, det lärde mig faktiskt. Ganska snabbt. Jag kan inte ryska, men jag kan läsa de kyrilliska tecknen. Coolt. Ja. Och det hände bara. Det var efter jag var i Ryssland. Så blev det att jag tror att... Vet du, nu slår det mig att första gången som jag förstod att jag själv förstod det var när jag läste McDonalds-skylten på kyrilliska. Och då blir det ju att man läser ju från minnet också. Ja, men precis, du man ser vet loggan. vilka bokstäver Exakt, som är man vet ju vad det står. Ja. Och så blev det McDonalds. Och så, det var som att någonting klickade. Jag bara, men gud, jaha! Och sen plötsligt så. Och nu... faktiskt till och med, det kan jag ju bara sidostory. Så bad jag faktiskt ChatGPT att skriva en historia åt mig på kyrilliska fast med svenskt uttal. Förstår du? Så att det blev alltså svenska ord fast med fast alltså, på kyrilliska. Ja, och det hjälper hjärnan också att lära sig just tecknen. Intressant. Ja, så har jag faktiskt gjort för att underhålla det här nu. Alltså att jag fortfarande liksom förstår de kyrilliska tecknen men jag har inte lärt mig ryska än. Nej. Det hade varit kul. Men apropå som kinesiska till exempel, det kanske du inte kan läsa. Och japanska samma sak. Och just i Japan då så du kör på
vänster sida vägen. Jag förstår ingen japanska överhuvudtaget. Jag kan, arigato gozaimasu kan jag ju säga nu då. Då har jag gjort så. Alltså dels så navigationen är ju fortfarande likadan. Så att jag sätter ju navigationen som vanligt. Och sen så blir det som att jag läser med så mycket som jag förstår. Så just i Japan så memorerade jag skyltar och namn på byar och städer genom att se hur tecknen såg ut. Och så tog jag någonting från, det där ser ut som ett träd och en liten stuga kanske jag tänkte. Ja, men då ska jag till stugträdet. Och då översatte det gärna till stugträdet och så visste jag vad jag skulle hålla utkik efter. Så kör jag och så ser jag stugträdet på en skylt. Ja, men det är dit jag ska. Så gjorde jag faktiskt i Japan. Men du navigerar alltså med, du har en telefon och så har du Google Maps som du kör efter. Det är liksom din setup. Japp. Men jag har alltid varit, alltså just så som att jag gillar ju att köra Modern Classics. Och det var ju en av de här grejerna som jag fick höra i början väldigt mycket. Att jag hade valt fel motorcykel, man måste köra adventure. Och sen så var det så att jag tilltalas inte av adventure-stilen så jättemycket. Utan jag gillar den här café-racer, retro, gamla engelska looken. Det är det jag gillar och inspireras av. Och samma sak är det med resten. Jag vill gärna hålla det så simpelt som möjligt. För att jag tror att börjar man sätta upp sådana här hindren för sig själv. Att jag måste ha just det där allvädersstället som kostar flera tusen. Jag måste ha just den där hjälmen. Eller jag måste ha just den navigationsgrejen. Den här stora dosan. Eller vad det nu kan vara. Så tror jag att man gör det mer komplicerat än vad det behöver vara. Ja. Verkligen. Så jag tänkte, Google Maps funkar alldeles klockrent. Och det gör det. Ladda ner kartorna offline. Precis, det var min nästa fråga nämligen. Hur kör du liksom när du inte har, alltså du laddar ner dem offline och sen så har du lagt in din rutt eller du kör, alltså. Ja, det är lite olika beroende på vart jag ska någonstans. Jag brukar göra som en ungefärlig rutt. Jag sätter ut sevärdheter på en karta så här, och sen så brukar jag se, men typ så här skulle man kunna köra. En sevärdhet kan vara allt från ett café till en häftig väg till ett berg. Liksom. Och sen så dag för dag så tittar jag på vad är det jag vill göra idag? Vad vill jag göra imorgon? Och så då, det är inte förrän då som jag faktiskt sätter upp den mer exakta rutten. Och även den kan ändras i många fall. Ja. Men och då har jag ju allting nedladdat. Och så liksom, men okej, nu ska jag åka, dagens rutt kanske är A, B, C, D. Då börjar jag med A till B bara. Och sen när jag är vid B så bara, men okej, C. Det fanns ju någonting där borta. Det kanske blir B.2 till C. Alltså det är ju väldigt så. Men jag har förstått att du gör väldigt mycket research. Och du kollar, du älskar research och du kollar och du har liksom, men det där vill jag göra och det där vill jag göra. Så och vart det finns olika ramen och liksom. Just det. Men om man, för det är också lite intressant, jag pratade med några bekanta här liksom, hur man, för nu reser ju du själv. Men om du hade rest ihop med någon som, nej jag vill inte göra någon research, hade det funkat då? Utan man bara kör så liksom. Men då hade jag smygresearchat. Ja. Alltså det är bara, det hade definitivt. Och sen så smygit in, ska vi åka här lite igen? Men oj, det där såg väl trevligt ut. Ja. De ser ut att öppna klockan 14. Det är inte spontant sådär. Ingen aning, men det är bara magkänslan. Ja. Jag tänker att du har ju varit i väldigt, väldigt många länder. Hur många länder har du varit i till dags dato som du har kört motorcykel i? Får man fråga? Som jag har kört motorcykel i så vet jag faktiskt inte exakt. Jag måste gå tillbaka och börja räkna nu. Men det är fler än 60. För när jag satt och började räkna så insåg jag att men okej, nu är jag uppe i 60 i alla fall. Så fler än 60. Och allt som allt så har jag rest i 89 länder. Coolt. Nu har jag lagt upp en bild här på en fin väg med massa fin natur. Jag tänker att du får se väldigt mycket. Alltså, har du någon sån här favoritland eller favoritländer eller favoritutsikt? Alltså en favoritplats skulle nog vara, lite som du visar bild på här nu. Alltså en grusväg, någonstans där det är varmt. Jag har kommit fram till att min favorittemperatur att köra motorcykel i är 21 grader. Det tycker jag med. Är det sant? Det är perfekt. Ja, visst är det perfekt. Det är inte för kallt, inte för varmt. Du kan ha på dig ordentligt med utrustning och skydd utan att svettas. Alltså 21 grader är perfekt. Och jag var på Gotland och körde en gång när det var 21 grader. Jag älskade varje dag där. Ja.
Nej, men sen är det ju alltid underbart såklart. Men just här så lite högre altitud är alltid trevligt. För då har du ändå liksom solen och det här, men det blir lite svalare. Vatten och berg får gärna finnas nära. Och sen måste det dofta på ett speciellt sätt. Jag älskar lite så här barrskogsdoft. Varm mossa är typ min favoritdoft. Okej, men hittar man det i typ Sydamerika? Det kan du göra. Alltså, ju längre söderut du kommer där så kan du absolut hitta det. Patagonien är ju väldigt lummigt. Okej. Jag ska se vad vi har för bilder mer här som jag har lagt in. Ja. Där har vi lagt in en bild just det här med tecken och språk och hur man kan navigera när allting är... Ja, som tur är, bensinstationer är ju ganska lika varandra världen över. Så där brukar man kunna lista ut. Men annars så blir det ju att just de här mest väsentliga orden som man behöver lära sig. Alltså vi säger som bensin och mat. Tar ni kort? Det vet jag att jag kunde säga på japanska. Nu kommer jag inte ihåg det. Nej, jag får damma av den. Men det var någonting som jag lärde mig till slut. Accepterar ni kort på japanska kunde jag säga. Och... Var det mycket kontanter? Eller reser du med mycket kontanter när du är ute? En del, ja. Men det är alltid också ifall att någonting skulle fallera med banken hemma. Banken har ju ibland undrat vad jag håller på med. Vi säger som 2019 när jag var och reste... 2019 precis strax före covid där ju. Då var jag så mycket ute och reste att banken undrade ifall om det verkligen var jag som gjorde det här eller om mitt kort hade blivit kapat. Så, att, så då fick jag ju problem där ett par dagar. Men sen löste det sig. Men det är alltid skönt då när du väl står där och verkligen behöver köpa den där bensinen för att komma vidare och det inte funkar. Då är det skönt att ha kontanter. Och i Sydamerika så var det faktiskt dollar jag hade med mig då för det gick hem överallt. För annars blir det när du åker mellan olika länder och du inte befinner dig kanske i EU där du har euro. Ja, men då kan det bli lite problematiskt. Men dollar i Sydamerika. Annars tar jag ut inhemsk valuta på plats. Ja, för vi har ju fått lite skäll här i Sverige på att vi är dåliga med kontanter. Och jag tänker att man använder ju bara kort. Och det kanske man inte gör i andra länder så mycket. Nej, men det är förvånansvärt mycket ändå, skulle jag säga. Jag tror... Sydafrika och Namibia också betalar mycket med kort. Faktiskt. Har du någon sån här, kan du berätta om någon historia som du känner att shit, det här kommer jag aldrig att glömma? Eller du har varit i någon knipa eller så. Har du råkat ut för någonting? Ja, alltså det har jag ju absolut gjort. Men tänker du med andra människor då eller det har bara suttit i en jobbig situation? Ja, både och. Ja, vad kan man hamna i för situationer när man är ute och reser själv som tjej på motorcykel ute i världen? Allt. Alltså så är det. Men det är mycket som kan hända. Men det är klart att jag försöker ju att... Det är många som frågar mig, är du inte rädd när du är ute och reser själv? Särskilt som ensam tjej och sådär. Jag skulle nog säga att bland typ ekonomin och favoritland så är det väl bland de vanligaste frågorna. Men faktum är att jag är inte rädd. För jag försöker att inte vara paranoid. Så jag målar liksom inte upp scenarion, alltså onödiga scenarion som skulle skrämma mig utan att det faktiskt krävs rädsla. Men sen är jag ju också människa så det är klart att om jag måste fejsa en situation där det är något hotfullt som sker så är det klart att jag blir rädd. Men vi säger som i Nya Zeeland. Det är många som kanske har fördomar kring olika länder och jag fick ju höra väldigt mycket när jag skulle åka till Östeuropa att jag skulle vara försiktig. Hände ingenting där, hade det hur bra som helst. Däremot när jag åkte till Nya Zeeland, det var ingen som varnade mig om Nya Zeeland. Det tror man ju hur långt som helst. Ja, det var ingen som sa någonting där. Det var första gången jag råkade ut för något. Och då var det så att... Och det var innan jag hade jobbat upp en bra budget och sådär också. Så att jag försökte välja så billiga ställen jag bara kunde. Och gjorde väl... Ja, jag kände mig säker där. Så jag bokade in mig på ett billigt boende och tänkte att det är säkert chill. Hör man bakgrunden? Det gör man. Det är ju säkert en fråga. Det kan vi komma till om man har någon i bakgrunden. Någon som sjunger lite fint. Den gulligaste stämman. Men just där då så hade jag bokat in på det där stället och där tog de inte kort. Så var det. Nej, de tog inte kort. Och i Nya Zeeland så där blev jag bortskämd. Man kunde betala med kort överallt. Så jag hade inte tillräckligt med kontanter för att betala för en natt. Kom överens med kvinnan i receptionen att jag kunde betala senare för jag skulle åka in till stan och äta middag och ta med mig kontanter då. Så jag fick checka in. Gå in på mitt rum på andra våningen, ser inte en människa någonstans och plötsligt så knackar det på min dörr.
Och det är en man som står på andra sidan och han ropar Hanna, I heard there was a problem with your payment. Eller något sånt där. Och jag ropar tillbaka men jag trodde att det var löst. Han bara, kan du komma och öppna? Nej. Ja, men jag gjorde det faktiskt. Okay. För jag tänkte att han kommer från hotellet. Så jag öppnar och där står en man i kanske 25-30 års åldern. Och han säger igen, jag hörde att det var problem med betalningen. Jag bara, men jag trodde att det var löst att jag kunde hämta kontanter. Och så här, jag löser det. Okej. Och man känner ju, magkänslan, jag kände att det var någonting som var skumt med den här mannen. Så han säger att, men jag kan köra dig. Jag säger, nej, det behövs inte. Jag har mitt eget fordon, men tack ändå. Ja, men vadå då? Vi kan ju äta middag. Jag bara, nej tack, jag är inte hungrig, säger jag då. Jag tar en kaffe då. Och nu börjar det bli löjligt. Lite jobbigt, ja. Så jag tänkte, nej, nu kommer det bli jobbigt. Och så han tog dessutom och började liksom ta sig in på rummet. Att han liksom gick över tröskeln så. Och då kände jag att, aj då, nu är jag faktiskt i en sån här situation som folk frågar mig kring. Jag kommer ihåg att jag hinner tänka den tanken. Att bara, shit, nu är jag i en sån här situation. Vad gör jag? Och han synar mig från topp till tå så här, och så säger han, what's your problem? Do you have a boyfriend? Och, trevlig kille. Ja, verkligen trevlig. Så att jag vet inte var jag fick idén ifrån. Men jag låtsas att jag ser någon längre bort i korridoren. Smart. Men jag vet, som sagt, det var inte uttänkt, ska jag erkänna. Så cred bara till att det var hjärnan som tänkte ut det själv. Så jag låtsas titta honom över axeln så, och så ropar jag. Hej, liksom. You, can you help me? You won't leave my room. Eller något sånt där. Och då vänder han sig om för att kolla. Och då stänger du dörren? Då knuffar jag honom allt jag har. Smäller igen dörren och låser. Och sen, jag skakade ju så in i skjutsingen. Packade upp mina grejer fort som 17. Kollade igenom nyckelhålet till att han var ordentligt borta. Sen sprang jag raka vägen till motorcykeln och körde därifrån. Du sket i att bo där? Jag sket fullständigt i att bo där. Nej, jag åkte tillbaka med kontanter och tänkte det här var trevligt. Ja, precis. Nej men gud, vad hemskt. Men vad skönt att det gick bra ändå. Det gick bra. Är det enda gången som du har hamnat i en sån situation? Just en sån situation, faktiskt, så är det. Sen har du säkert haft lite bekymmer med motorcykeln. Det har jag haft. Oj, min beskärda del. Och sen visst, det har varit någon gubbe där som har känts obehaglig. Men då direkt nu när har jag minsta känslan alltså i magen, att magkänslan alarmerar mig på något endaste litet sätt, så då tar jag mig från situationen. Även fast det kan verka som att det där var väl ingenting. Det är inte värt att riskera. Nej, man ska lyssna på sin magkänsla. 100% att man ska göra det. Ja. Om du skulle ge något tips till någon som vill ge sig ut lite grann och resa på samma sätt som du. Om du har en sån här topp 5 eller topp 3 tips? Alltså att åka iväg på en långresa eller liksom, okej. Ja, men först och främst så är det faktiskt det att det finns inga måsten. Att man kan lyssna på andra människor och jag tycker att det är bra att ta in tips och råd och så. Men man ska också lära känna sig själv lite grann innan man ger sig av. Just ur den aspekten att jag vet vad som är intressant för mig och jag vet vart mina gränser går. Så att, för att tyvärr så är det så att det är många som tycker om att liksom försöka punktera andras drömmar. Så det finns inga måsten, det finns inga måste-sevärdheter till exempel. Det som kan verka superintressant för den ena personen är bara, jag fattar ingenting för den andra personen. Så att det är, följ dig själv och din egen magkänsla. Sen så skulle jag nog säga, försök att inte planera så stenhårt. Planera inte dina dagar in i minsta detalj, utan lämna luft i schemat för det som inte går att planera för. Det finns ingenting som skulle få mig att bli så ledsen som att jag måste säga nej till någonting häftigt spontant som dyker upp bara för att jag har planerat någonting som ska ske om 3 timmar på en annan plats. Utan då vill jag bara kunna säga ja, jag följer med på det här. Till exempel det var ett sydafrikanskt par som bjöd med mig för att kolla på en blomning en gång i Sydafrika. Liksom. Ja, det var superhäftigt. De var helt underbara. Vi har fortfarande kontakt idag. Och tänk om jag hade behövt säga nej till dem för att jag hade ett fullspäckat schema den dagen. Det hade inte varit så kul. Nej. Nu ska vi se, jag har ju lite bilder här. Den har vi tittat på. Den här är ju lite härlig. Ja, det här är ju Bolivia. Det här är saltöknen i Bolivia. En av de häftigaste platser jag någonsin har varit på. Och det var en sån plats som jag hade researchat mycket kring som inte alls var som jag trodde när jag kom dit. Vad var skillnaden?
Nej, men jag hade ju sett bilder då på den här vidsträckta saltöknen som var som en spegel. Och att det har man ju sett filmer när Ja. man testkör och grejer och racear. Exakt. Ja, då ska vi se, saltöknen är ju lite olika beroende på när på säsongen man är där. Så då när de är där och kör, då är det oftast så kallad vintersäsong kan man säga, när det är lite kallt, och då blir det liksom den här krispiga ytan, lite hårda. Ja, precis. Så att då blir saltet hårt och torrt. Och sen så på sommarhalvåret och under regnsäsongen då, så blir det ju ganska mycket vatten, så då blir det sån här stora blanka spegeln istället. Men då ligger det vatten på. Och det är saltvatten. Väldigt saltigt. Det är saltvatten. Och jag tror man ser det på den här bilden. Ja. Jag ville ju köra där när det var den här stora spegeln. Ja. Och jag trodde att det skulle vara det överallt. Men så var det inte riktigt. Utan till att börja med så hade de haft, Juni heter staden då som ligger intill, där man kan köra på saltöknen. Eller ja, man kan köra på från flera håll, men det är den mest populära. De hade haft ganska mycket regn under de här dagarna innan som jag kom dit. Så de avrådde mig egentligen att köra ut med motorcykel. För att det var ganska mycket vatten som du var tvungen att köra över innan du liksom kom över till platå som kanske hade ett par decimeter vatten. Någon decimeter vatten. Men så jag körde faktiskt med vatten upp till låret. Alltså innan. Oj! Ja. Men jag hade gjort en river crossing en gång i Kenya, så jag tänkte att det här kommer nog gå bra. Jag tänkte, hur illa kan det vara? Och då kom jag ut sen när det började torka upp lite, men då var det som slush. Det var som att köra typ... En slushy. Ja, men det var som att köra på en riktigt dålig, så lite plusgradig vinterdag hemma i Sverige. Så att jag bara, nej men gud vad tråkigt. Men sen när jag kom förbi det också, då kom jag ut på den här stora spegeln. Vi har ju faktiskt en liten film från det. Och ni som tittar nu, så jag får varna er, så var med lite grann med er ljudkontroll. För jag vet inte riktigt om det kommer bli jättehögt nu eller om det kommer bli Det kommer från min YouTube-serie här, så jag tror att jag pratar lite i den där. Okay, now I'm starting to understand this. Okay, I'm gonna find all the best spots out here now. Sådär, då är vi tillbaka igen. Och då hoppas vi att ljudet fungerade. Och om inte ljudet fungerade så fick ni ändå se körningen där. Ja, precis. Det där var ju då från min YouTube-serie. Jag gjorde 12 avsnitt om Sydamerika. Det är det enda jag gjort på YouTube. Så vi får se om det kommer. Hur kom det sig att det blev Sydamerika som du gjorde YouTube? För att genom alla dessa år så har folk sagt åt mig att du måste prova YouTube, du måste göra ditt, du måste göra detta. Men jag har aldrig riktigt, jag har aldrig velat bli en YouTuber. Alltså, det har varit fotografering och resande och skrivandet som har varit intressanta för mig. Men så tänkte jag att jag testar då. Jag kör väl lite grann, att jag filmar lite och så får vi se om det är tillräckligt för att göra en serie av det. Så gav jag det sen till en professionell klippare, underbar. Så hon såg över det här och tänkte att okej, bra, vi kan faktiskt få ut 12 avsnitt av det här materialet som du har. Härligt. Så. Jag har sett några stycken. Första avsnittet är hemskt. Alltså, jag som är men det är alltid jobbigt att se sig själv. Ja, men det är så här. Jag hade inte fått ordning på grejer. Alltså, jag är inte så intresserad av GoPro-kameror och du vet så man ska ha mickar åt höger och vänster. Folk håller på med så mycket. De är som en rullande studio. Foton. Det är det du är liksom. det är det jag älskar att göra. Alltså, det är så terapeutiskt för mig att fotografera. Alltså, jag älskar det av hela mitt hjärta. Så, men då tänkte jag, okej, men om jag filmar, för jag brukar göra stories och sånt för Instagram. Då tänkte jag, men det är bara att tilta kameran så blir det ju liksom YouTube. Så jag tänkte att jag testar. Och så blev det väl 12 avsnitt då. Men just Bolivia där då, så jag är glad faktiskt att det blev så pass mycket så att jag kunde visa Bolivia och saltöknen sen på YouTube. För det är kul att ha kvar det för mig också. Jag blir alltid så glad när jag kan gå tillbaka och titta liksom på gamla bilder och gamla stories jag har gjort. Alltså det är lite som min resedagbok. Precis, vi pratade ju lite grann om det innan, att du sa att man kan bli nästan lite mätt på nya intryck. Och då kan det behöva sjunka ner lite grann och sen så har du som en liten så här, du kan gå tillbaka och känna det här igen. Det är så mysigt. Alltså jag ska erkänna att jag faktiskt har kollat mina egna stories ibland. Ja. Alltså så här, när det har gått kanske ett par, 3 år nästan så kan jag gå tillbaka och titta på någonting som jag har gjort.
För som du sa också, det här med att bli mätt på intryck. För mig har det varit väldigt viktigt att ändå göra en resa och sen försöka avsluta den resan och åka hem. Och komma hem och smälta den resan. För jag kommer ihåg, jag var väldigt så full av intryck när jag kom tillbaka från Östeuropa till exempel. Det var ju dessutom första resan och då var jag borta 2,5 månader. Alltså enormt mycket hände under de här månaderna. Och jag kom hem och jag tände en brasa hemma och satt bara stirra in i elden alltså. För jag kunde inte förstå att det var mitt hem jag var tillbaka i och liksom att, ja, har allt det här hänt? Det känns som att någon bara knäppt med fingrarna, jag hade drömt alltihopa. Och lite så kan det kännas ibland när man har varit iväg på en sån riktigt bra, härlig resa som har gjort stora intryck på en. Att man behöver komma hem och landa tror jag och smälta alltihopa för hjärnan behöver tid att processa. Och sen när jag känner att jag är klar med den processen och allting har liksom arkiverats i memorybanken här inne, då kan jag börja researcha och drömma om nästa resa. Så ger jag mig av på den. Men det är hälsosamt tror jag, att låta allting sjunka in. Ska vi berätta lite om sången vi hörde förut i bakgrunden? Ja! Den lilla sången. Ja, det var en liten bebis som sjöng. Bebis. Ja, hon är 10,5 månad. Ja. Och heter hon? Hon heter Tove, världens sötaste lilla tjej. Och ja, det är min dotter vi pratar om då. Och det har inte på något sätt varit medvetet att hålla någonting hemligt eller så, utan det var faktiskt när jag blev gravid så var allting, det var superplanerat så. Jag var helt enkelt för nyfiken för att inte vilja testa på liksom, familjelivet. För det är en annan sak som väldigt många har mycket åsikter kring. Hur man ska vara som förälder och hur ett föräldraliv faktiskt ser ut. Eller ett familjeliv faktiskt ser ut. Jag trodde kanske på det där väldigt länge. Men nu har jag faktiskt varit mamma i snart 11 månader. Jag vet att ifall om jag är inte in the big game ännu. Med er som har tonåringar och sånt hemma och vuxna barn till och med. Men jag har ju förstått att även föräldrarollen kan man göra till sin egen. Och du har ju varit ute och rest. Precis vad jag skulle säga. Hon hade ju ett pass redan när hon var 3 månader. Hon är så gullig på sin passbild. Du är inte alls partisk. Nej. Det tyckte nog alla. Men, och sen så vi har redan varit i Kalifornien med familjen. Jag var ute och provkörde motorcyklar och familjen var kvar på hotellet. Och jag har redan kunnat vara och provköra motorcyklar också i Spanien. Var hon med då också i Spanien? Nej, inte i Spanien. Nej. Och det är det som är så häftigt också. Har man en partner som är liksom supportive av det man gör så funkar det. Men graviditeten då så valde jag att inte gå ut med den då när jag var gravid. Just av den anledningen att man kan inte ta någonting för givet. Alltså hälsan i och med en graviditet och ett litet spädbarn och allt det här. Det vill jag hålla för mig själv. Jag har alltid försökt liksom hålla resorna och motorcyklarna och det är ju min grej som jag skapar kring och där jag fotograferar och lever ut liksom den delen av mig själv. Och sen det privata med familj och mitt hem och sådär. Den här lilla hörnan. Nu får ni se. Men det är inte vi är de första. Nej, inte vi är de andra som det är de andra som är inne i det här rummet. Så det är lite stämmer. lyxigt. Det är lyxigt. Nej men det är kul så. Men jag tror att det är viktigt att ha sin egen privatitet, eller vad heter det, privacy. Ja men verkligen. Men jag tänker väldigt mycket på de här andra som gör mycket innehåll just kring sitt privatliv. Liksom, de blir stressade när de äter om de inte hinner ta en bild innan de börjar äta och sånt till exempel. Och det har jag varit lite rädd för, att jag vill inte hamna där. Utan då tänker jag att det privata är det privata. Och så motorcyklarna och resorna, det är det jag älskar att fotografera också. Så då faller det sig naturligt att göra det så. Och då kommer vi tillbaka till lite resa här. För jag har ju faktiskt en till film som också är från Bolivia. Om jag minns rätt. Ja, fan vad du visade någon. Här har vi den. Och det är lite väldigt så här brant. Som... Ja, nu vet jag. I have like 1 hour left of riding and it feels like I'm in heaven. I'm gonna show you how steep it is. That's crazy. And I'm not going too close to the edge, as you can see here. I know my limits, and right now I'm staying a little bit behind that limit too. It's so weird to talk to a camera like this. It doesn't matter how many months I do this,
because I am alone, but at the same time I kind of feel like I have company. I don't know if that's good or if that makes me crazy. It is a bit scary when it becomes very narrow. If you would make a mistake here, it's just down there and you're done. I try not to think so much about that when I'm riding. Of course a little bit, because otherwise that would be stupid, but I try not to be scared. I try to really, really enjoy this because it's so beautiful and so unique. It's just a big wow, all of this. Ja, Ja. det får du berätta var det var vi var någonstans. Ja, men det var ju... Ja, namnet i sig kanske inte förklarar hur underbar platsen är, men den heter ju The Death Road. Ja, jag vet. Och det... Historien kring The Death Road är ju inte så trevlig. Det är såklart, det är en gammal exportväg utanför La Paz i Bolivia som byggdes då av fångar och krigsfångar då. Och sen så var den då så smal och det skedde mycket olyckor därför man åkte med för tunga och breda fordon än vad vägen faktiskt klarade av. Idag så finns det en superbra asfalterad, bred och säker väg som man kan köra istället. Och den här vägen har vi mer bevarat som ett minne och sen för lite mer äventyrslystna människor som vill ut och verkligen se liksom, den råa naturen i Bolivia. Inklusive mig själv då. Så det är ganska många som åker dit på till exempel cykelresor och BMX-resor. Men som ni såg i den här videon då, så var det ganska regnigt den här dagen. Så alla BMX-resorna hade ställts in. Så att jag var där helt själv. Helt själv. Jag såg en enda bil under alla timmar jag var där och körde. Vågat. Men det var väldigt häftigt. Men tro mig, jag ville hålla mig väldigt nära bergsväggen. Jag körde väldigt nära bergsväggen. Så här, det var otroligt brant. Men bland de häftigaste resor jag gjort. Och körningarna utan tvivel. Så Bolivia är ett av de här länderna som är lite favoritland, skulle man kunna säga? Ja, det? men jag tror att det har att göra med att det är så vackert. Unikt. Ja, men unikt. Jag gillar när det är rough och allting inte är liksom... Japan är ju väldigt precis då. Saker och ting är på sin plats. Bolivia, det är ingenting som är på sin plats där. Det var svårt att få tag i bensin bara. Så, men jag gillar den utmaningen. Ja, nu tänker jag att vi tar och kikar lite grann på vad vi har fått in för frågor. Ja, vad roligt. Jag är så Det ska bli nyfiken vad ni spännande. önskar. Så hit me. Jag ska se vad vi kan ha för någonting här. Jag scrollar för fullt här. Ja. Det har varit lite... Det har varit mycket action här. Ja. Är det ingen som har ställt några frågor? Jo, jag hittade ju en fråga. Där ska vi se. Jag vet att du lägger ut dina bilder med mera långt efter att du varit på olika ställen. När bestämde du att inte lägga ut live? Var du var just vid tillfället? Det är väl en säkerhetsgrej också? Ja, det är en väldigt stor säkerhetsgrej. Det var faktiskt så det började och det var i Norge. Så det är ganska länge sedan då. Men då var det så att jag la ut mina resor bara med då var det några dagars eftersläp. Och det var en tjejkompis som sa till mig att Hanna, du är ensam, och för jag campade mycket i Norge. Och just nu lägger du ut exakt vart du är någonstans och att du är ensam i ett tält. Snälla, det kanske du inte ska göra. Och att inte det slog mig själv är ju ett mysterium. För när hon sa det så var det, herregud vad jag kände mig dum. Så då började jag faktiskt att jag la aldrig ut vart jag var förrän jag hade lämnat platsen. Och sen så låg jag kanske efter 3-4 dagar då på den resan. Och då började jag märka att det fick en annan positiv grej också med sig. Och det var att jag hade mer tid till själva resandet. Så idag så är det dels såklart för säkerheten, men främst så är det för att inte hålla på med skärmar och dator och telefon under tiden jag är ute och reser. Utan att jag tar upp kameran, fotograferar, jag tar upp telefonen, spelar in det jag vill spela in. Och sen ligger det.
Och så reser du. Så reser jag. Ja. Och när jag kommer fram till boendet sen så är inte min första tanke shit, jag måste duscha och få in någonting snabbt så att jag kan sätta mig och redigera några bilder som jag ska lägga ut på Instagram. Nej. Utan att istället så upplever jag stället. Jag kanske till och med tar en extra promenad. Jag ser över min packning. Smörjer in kedjan. Alltså gör de där grejerna. Och jag märkte att det hade nog gett mer stress än vad jag hade förstått innan. Att hålla på. Att dels resa och göra allt det som det innebär att resa själv. Alltså jag planerar ju allting själv. Gör all research själv. Alltså det är ju... Alltså fixar allting... Allt kring en resa fixar jag själv. Och sen så ska jag dessutom då fotografera, redigera, skriva captions och lägga upp det på sociala medier och svara på kommentarer, svara på DMs. Det tar mer tid än vad man tror. Och med att skala bort det från resandet så märkte jag sen också att storytellingen blev mycket bättre. För att det blev inte bara så att jag haspade ihop en liten text till den här bilden bara för att få ut det på sociala medier. Utan nu, jag kan väl gå tillbaka i kartan och kolla exakt vilken väg det var jag körde. Kunna skriva ut det och svara genuint och ordentligt på folks meddelanden. Så att, det är så. Klokt. Ja, men, och det är Verkligen. någonting jag vill säga till folk också. För jag vet att många av de som håller på med sociala medier tror att det måste ske i nutid. Nu måste inte det, utan Nej. det är din resa som är det viktigaste. Tack för det svaret. Ja. Här har vi också, har ni bytt till en Triumph Scrambler 1200 XC? Nyfiken på om det är något som du har saknat med din hoj på alla äventyr. Eller om den varit perfekt för dig och dina ändamål. Nu ska vi se, har den cruise control? Det tror jag att den har. Ja, 1200 har det. Så att på 1200 kan jag inte säga att jag har saknat speciellt mycket. Mitt problem var när den kom var att den var något för hög för mig. Men jag fick hjälp att sänka den lite grann. Så man kan ju, vi sänkte den. Hur lång är du? Jag är 1,66. Jag var tvungen att tänka efter. Men jag var 1,64 så länge. Ja men typ. Ja, men, ja. Och så har jag en kompis och vi var lika långa. Hon är typ sur på mig för att jag är längre än henne nu. Så att det är en jättemärklig historia. Men nej, jag har inte saknat. Alltså det är min absoluta favorithoj. XC. Och sen har vi XE också. Och den är ännu högre. Den hade Den jag. är så rå. Älskade den. Skryt. Säg, når du ner med fötterna på den? Ja, tårna i alla fall. Ja. Ja, det är tråkigt med att vara lite kortare. Att, det Men du löser det ju. Jag löser det, absolut. Det går. Men vi säger som när jag kör 900, då saknar jag en farthållare. Men det finns ju på 1200. Sen vissa saknar ju att ha en ordentlig, liksom en högre skärm och sådär. Dock finns det nu att köpa till en 1200. Men jag tycker att det tar lite av looken. Looken är ju viktig för mig. Jag har fått lite fler frågor här. Ja, kul. Hur ser framtiden ut? Fler resor, familjeresor? Ja, det hoppas jag. Men det ligger så mycket på ritbordet. Och nu när jag förstår också att man inte blev så fängslad, om vi ska använda det ordet, som jag trodde att man kanske skulle bli av att bli förälder. Så har jag tagit upp jag har dammat av mina Kazakstan-planer. Så vi får se hur det blir med det. Annars är det Marocko. Jag har fortfarande inte varit i Marocko. Och jag tänker det är väl ett perfekt land nummer 90. Eller? Ja. Ja, jag tycker det. Så ja, Marocko och Kazakstan. Det är de två som ligger närmast just nu. Så får vi se vilket som blir först. Det är svårt att hitta Triumph för Kazakstan bara. Det är det. Är det så? Ja. Ja, för det är ju Triumph. Det har vi inte pratat om. Att Nej, du är att jag är ambassadör för ambassadör, Triumph. Och det är ett fantastiskt märke. Men det har du ju ärvt lite grann från din mammas Ja, intresse. Ja. alltså min sov-t-shirt när jag var yngre var ju en grön, stor Triumph t-shirt. Ja. Så det Du är är liksom, indoktrinerad från ja, liten. men det har alltid varit, så det är ju inte bara det att det är ett kontrakt med ett varumärke så, utan jag var ju ambassadör innan jag blev liksom officiell ambassadör. Ja. Och det är ju det jag alltid har sagt till folk också, så vi jobbar med det. Jag jobbar med att jobba med varumärken som du faktiskt använder. Så använd varumärkena först. Vill de samarbeta sen så är det en bonus. Men att aldrig haka på liksom samarbeta med varumärken som man kanske inte skulle ha valt egentligen. Då blir det är svårt att vara ambassadör det blir då. inte bra. Nej, precis. Nej, utan att vara ambassadör är man också med hjärtat. Och det kan jag verkligen säga att jag är för Triumph. Så att, Vi har en till fråga här. Loggar du på något sätt vart du åker? Tänker att Google Maps loggar väl inte spåret som du faktiskt åkte? Jo. Gör det? Ja. Ja. Man kan slå på, vad heter det då? Ja, men det är när man har location igång så loggas det. Det loggas till och med att den förstår ifall jag kör motorcykel eller om jag färdas med något annat. Ja. Så det står liksom MC-åkning och så kan jag gå tillbaka i kartorna. Och det är så jag ser också vilka vägar jag har kört.
Så när jag skriver resereportage och sådär till exempel, då går jag tillbaka i Google Maps. Och så kan jag verkligen zooma in. Och då, det är också lite kul när jag har tagit en bild till exempel med telefonen och undrar, nej, vart var det här någonstans? Då kan jag ju se datum och tid som jag tagit bilden. Så går jag tillbaka i Google Maps och kollar datum och tid vart jag var någonstans då. Och så, så vet jag exakt vart jag var och vart bilden är tagen. Ja, det låter väldigt strukturerat ändå på något sätt. Ja, jag är ju väldigt strukturerad. Ja, det har jag fått höra. Och det var svårt i Sydamerika. Ja. Brastar är inte lika strukturerade. Nej, lite mer manjana. Det är så sjukt. Men fast, nej, men där fick jag verkligen lära mig att det är okej att vara lite sen. Det är okej att inte ha allt på plats. Men det kliade i mig. Ja, så är det. Jag förstår det. Här har vi en fråga, och det har vi faktiskt varit inne ganska mycket på här i början. Hur du finansierar alla dina resor. Och du jobbar ju, vi var inne så ganska mycket hur det började där i början när du gjorde baltiska resan där och du hade 7 till 9 000 i månaden. Får man fråga hur det ser ut idag när du jobbar? För du jobbar ju mycket med dina foto... Ja, idag är jag ju egenföretagare. Så nu kan jag verkligen säga sen 5 år tillbaka i alla fall att jag går runt på att resa. Men då, det är ju som alla egenföretagare och särskilt frilansare, det går upp och det går ner. Och så är det för mig också. Så att jag har ju några sponsorer och samarbetspartners som hänger med från månad till månad. Och det är Nex Helmets som gör motorcykelhjälmar. Portugiser. Jättefina hjälmar. Alltså jag älskar mina Nex-hjälmar. Och återigen, det är ju bara... Jag har använt dem sedan innan och så såg de det under och där ifall vi kunde börja samarbeta. Och det är så jag älskar när det går till. Och så är det med Triumph också. Så det är Triumph och Nex. Och sen är det sporadiska saker. Jag föreläser. Jag skriver för diverse tidningar, alltså MC-tidningar och resetidningar. Gud vad jag har gjort workshops. Jag har sålt en fotokalender, sitter den där. Precis bakom dig där. Ja. Jag tror inte vi ska bli... Nej just det, det är ju jag i film. Ja, men en fotokalender. Och sen så hade jag en postershop ett tag också. Men där var det mer jobb än vad det gav. Så att man får testa sig fram. Men så ser det ut idag. Och jag kan säga att det är ju ingen så fet månadslön. Många tror ju att bara för att man är influencer och visar upp någonting så fakturerar man 100 000 i månaden. Jag önskar att det var så. Så är det inte. Men jag lever min dröm och jag har väldigt mycket frihet i att anpassa liksom, schemat ut efter hur jag vill leva mitt liv. Och det tycker jag är mer värt än att ha liksom, massa pengar på kontot. Så ser det ut idag. Men i början så var det ju väldigt skralt. Då, som jag berättade innan, så mitt billigaste boende var, om inte gratis, så var det 23 kronor ett hostel i Ukraina. Och jag åt avokado och en burk med tonfisk till middag oftast. Gick ner 5 kilo den resan. Hälsoresa. Om man vill åka på hälsoresa kan man ju göra som Hanna gjorde. Exakt, åka iväg utan en större budget. Men då, drömmen var liksom större än budgeten och det kan räcka. Ja, men det är härligt, och det är härligt att höra, för jag tror att väldigt många skulle vilja göra en sån grej som du gör. Men känner att det är för stort, alltså, det känns så abstrakt och det är så långt borta. Och hur ska man kunna liksom, hur kan man bryta ner det? Men det gjorde ju du ganska bra där i början. Att du bröt ju ner som det här vill jag göra. Och det här, alltså, som när du först sparade till körkortet, till motorcykeln. Att man får liksom ha en plan. Ja. Och ibland så kanske man får skjuta på saker också. Det fick jag göra. Alltså, körkortet var dyrare än vad jag trodde att det skulle vara. Så att jag fick helt enkelt skjuta på resandet ett år. Och spara ihop pengar. Och sen så gav vi mig iväg. Härligt! Ja. Då har vi ju kommit till the end of the live. Ja, det var det värsta. Den timmen gick fort. Det här var så kul. Du sa det, ska vi sitta och prata en hel timme? Ja, det kommer gå fort. Tillräckligt att säga. Alltså, jag blev lite nervös, men det här var så kul. Vi skulle kunna sitta och prata en timme till, tror jag. Det tror jag med. Vi får göra det nu. Ja. Men vi får göra någonting annat. Tack så jättemycket för att ni har varit med oss här ikväll. Och tack Hanna för att vi fick komma hem till dig. Ja, men och få tack, höra. det här var så kul. Verkligen så inspirerande, jättekul. verkligen. Tack, och du med. Tack. Jag tycker det är så häftigt det du gör. Ja, så tack. att, det här var bara så kul.
Ja, men jätteroligt. Och återigen, tack, nu kan jag inte prata. Tack ni som har tittat här idag, och jag kommer att redigera, klippa bort lite bloopers kanske så, men den kommer att finnas på hemsidan. Om ni inte har hunnit titta på allt, eller om vi vill titta igen och ha lite, vad var det nu hon sa där? Det är bara... Så kommer den alldeles strax upp på hemsidan. Ha det gott! Hej då!